Bernardo Grasso är i vinnarcirkeln King Oliver som har vunnit en del i Krafts B-tränarserie. Grattis! Tack så mycket. Han gjorde det bra. Ja, han var jättebra. Så sista loppet har han vunnit också. Än idag var i samma form. Så ja, mycket bra. Du satt bra till, men när du begärde lite av de sista 600-700 meter, gick den bra hela vägen in i mål? Nej, han var inte så pigg i loppet, men han var bra sista 200. Så. När det behövdes? Ja. Grattis, Bernardo. Tack så mycket. Bernardo Grasso alltså i segertagen med King Oliver. Jessica Vågsnam Hallgren är ju som tränar King Oliver som nu vinner den här delen av Krafts B-tränarserie.